Här dumpar just nu Stockholm mängder av smutsig snö rakt ner i våra dricksvatten. Fredrik Johansson, som driver Rena Mälaren, är kritisk till att stora mängder snö dumpas i bland annat just Mälaren. Ett flak i minuten tippas ner i vattnet och han pekar på att både metaller och plastskräp finns i snön som legat på Stockholms gator och som sedan hamnar i dricksvattnet. Det är egentligen förbjudet att dumpa snö i våra sjöar och vattendrag. Ändå har Stockholms stad sökt och fått dispens för att göra det i 15 år. Trots att problemet funnits länge så har de inte hittat något bättre sätt att göra sig av med snön. Ordförande för miljö- och hälsoskyddsnämnden Katarina Lur säger att det i innerstan inte finns plats för stora snöberg. Och kör de ut snön med lastbil blir det större utsläpp och större luftpåverkan. Men hon håller också med om att det på det stora hela är en dålig lösning.